Hej, jag tänkte vi skulle ta och titta på hur vi kan kontrollera ett movieklipp ifrån ett annat movieklipp. Ungefär som man gör i labben där vi har en poängräknare i ett speciellt lager. Så, skapar oss en ny ActionScript 3-fil. Och i den här ActionScript 3-filen så tar vi väl och skriver en liten text. Poäng kan det stå där och sen så gör jag en ny text där jag skriver en nolla till att börja med. Kan väl ha lite större size på den där. Sådär, så vi ser. Så kan vi ta och flytta den där till ett lämpligt ställe också där den ser rätt ut. Sådär, det här är bara en text nu. Det ska det inte vara, det ska vara en symbol. Så högerklicka på den, Convert to Symbol, och kalla den här för räknare eller något liknande. Det jag vill ha den som är i alla fall en movieklipp. En okej senare och vi har här en movieklipp med nolla i. För att kunna använda den här, för att kunna referera till den här senare koden så behöver vi ge den ett instansnamn. Så vi kan väl kalla den här för MC Poang. Poang, så. Nu är den här ett movieklipp. Om vi tittar på våran scen som vi har så har vi på scenen en tidslinje. Om vi dubbelklickar på det här movieklippet som heter MC Poang så har movieklippet sin egna tidslinje. I den här tidslinjen så vill jag ta och konvertera lite rutor till keyframes och i den första keyframen ska det stå en nolla. Vi backar fram en frame och i den framen skriver vi en etta. I nästa frame en tvåa. Nästa frame igen hugger vi till med en trea och bara för att det är kul så skriver vi en fyra i nästkommande fem och sex. Vi kan kalla det här vi kan kalla det där lagret för siffror och så tar vi och gör ett nytt lager med lite ActionScript i. Närmare bestämt så tar vi och lägger till ordet stopp i den där framen. Vi kan spara våra dokument som räknare.fla så länge. Sådär. Vi har nu en scen innehållande ett movieklipp räknare och det är det movieklippet vi tittar på nu. Om vi ser på tidslinjen för den här så kan vi då bläddra bland framesen och se olika poäng. Bra! Det här är nu alltså i movieklippet räknare vi befinner oss nu. Om vi går tillbaka till scenen så ser vi att scenen bara har en frame. Det finns bara en frame i scenen, men i det här movieklippet som heter MC Poang, där har vi fler. Jag vill nu göra med lite knappar här som vi ska kunna trycka på. Så vi tar väl och gör en tjusig knapp. Vi kan väl låta den se ut ungefär sådär. Ofantligt vacker knapp tycker jag. Den var så vacker så den kopierar vi och använder en gång till. Sådär. Det här ska bli knappar. Vi kan ge den lite annan färg också. Sådär. Det här är ju bara grafiken så länge så jag markerar det där och konverterar det till en symbol. Red kan vi väl kalla den där. Det ska vara en button i alla fall. Samma sak på den andra, Convert to Symbol och kallar den där för Blue och en OK. Nu är det här knappar, men för att kunna använda knapparna så måste de ju vara instansierade. Den här behöver vi ge ett instansnamn. Låt oss säga BTN Write på den där. Och den andra kallar vi för BTN Wrong. Sådär, nu har vi två stycken instansierade knappar. Vi kan väl ta och döpa om lagret här till knappar när vi ändå är igång. Och så tar vi och gör oss ett nytt lager som vi kan kalla för AS. Därför att på huvudtidslinjen behöver vi även ett lager med lite ActionScript i.
Vi kommer ihåg i alla fall att vi har två stycken grejer. En som heter BTN Wrong och en som heter BTN Right. Och att vi har en movieclip som heter MC Poang. Så, actionscript för detta då. Jag vill lägga till två stycken händelsehanterare för dessa knapparna. Vi kan väl börja med den första. Eller ska vi börja med den andra? BTN Wrong.add event listener. Den eventen jag väntar på är en mouseevent.click. Ska ni stava rätt för det också? Och om vi trycker på den där så vill jag att en funktion som ska heta wrong ska köras. Vi behöver en lyssnare till som ska gå till en funktion som kommer att heta right, och det är ju den andra knappen som vi kallar för BTN right som ska hantera den där händelsen. Så där, vi behöver nu ett par funktioner som bestämmer sig för vad som ska inträffa när vi trycker på dessa. Funktionen wrong får som indata en mouse event. Och den ska inte returnera något, det vill säga den returnerar en void. Kan kopiera den där funktionen, spara lite tid. Så där, den andra funktionen kommer att heta write. Så vi kallar den där funktionen för write istället. Så där. Det har nu blivit dags att kommunicera med det andra movieklippet. Vi börjar med wrong-funktionen. För att ta oss upp till rotnivå i vårt dokument så skriver vi root as movieclip. På det sättet kommer vi åt roten på vårt dokument. I den här roten så finns det då alltså en movieclip som vi kallar för MC Poang. Och det vi vill göra i den där framen är att gå tillbaka en ruta, kan vi säga. Så där. I write så vill vi återigen ta oss upp till roten på vårt ActionScript-dokument. Root as movie clip alltså. Och nu är vi i roten på vårt ActionScript, så vi vill ta oss till korrekt movie clip. Och det heter ju MC Poang. Och i MC Poang vill vi stega fram en frame. Så funktionen för det heter ju Next Frame. Så där. Nu har vi faktiskt gjort allt som vi behöver att göra. Och vi kan lika gärna ta och testa det här. Ser här att jag har gjort en liten typo först bara. Så där. Funktionen right och wrong ska ju se ut på det där sättet. E-kolon, mouse event. Så där, nu kan vi nog ta och prova det här. Vi får upp den här och vi tror att det ser ut som en stycken timeline. Men vi har ju två stycken timelines. En timeline för själva filen och en timeline just för det här movieklippet. Om vi trycker på en knapp så ser vi att om vi trycker på den röda så stegar vi fram en frame i movieklippet som heter MC Poang. Och så trycker vi på den blåa så stegar vi tillbaka i den framen. Så här kan vi då på ett smidigt sätt stega oss framåt och bakåt i någon annan movieklipp som ligger på tidslinjen. Det var precis det jag ville visa för er. Tack för mig!